Och sen så talar läraren in i någonting efteråt, men hon bara har terror det var. Vi samlar inte engelska när vi har musiklassen. Ja, det tycker jag är på hundra. Det var inte det vi gjorde på linjen. Fast lägre nivå. Vad sa du? Ja. Det är kul att få se på det här landet. Ja, jag har lärt mig. Det är vanligt att ha roligt på gymnasiet. Vadå? Hur var du ibland då? Jag stod längst bak och så var det helt tyst. Och han klämmer i för fulla muggar eller? Han ramlade i stunden. Det var såhär, åh nej, han tar steget. Ja, det gör han faktiskt. Och så bara, han kommer ramla. Ja, det gör han. Vad säger du nu då? Du får Where did the hat go? Super Kristoffer. Kristoffer Clark 64. Yeah. Hey, Elias, vill du lira lite på min gitarr nu då? Jag har fina strängar på den nu. En jag har mitt ensäng. Eller Mattias som bytte med den. Det kan man visst, det ser du väl? Bevisligen. Bevisligen. Rätt självsäker är det. Ja. Ja. Matte kaxigt. Kan bli någon som är kaxigt till matte. Nej, jag vill ha i Italien. Ja, jag vet inte. Men du, kan du inte skaffa fram en bild på den? Submarine. Vi känner kille, Johan Wittman, intresserad av något där. Och så dagen efter bara, sms bara, Johan, Sara, det är inte kallt här. Du får komma hit och lira lite då. Diablo 2. Fan vad varmt det är. Det är nästan bönan. Jag kände det förut varmt fan. Det är varmt utan nu. Ja. Jag har tjockt hår och fan gelé i håret också. Och har nästan lite tätt som fan. Väldigt långt hår. En centimeter. När kommer hon här?
skulle. Ja, men ni ska inte spela nu för... Tänk på att det är vardag. Ja, men du bor ju faktiskt i liksom ett ställe där alla studenter bor. Det är jäkla rikare. Orgie och kanske tiden. Ja, men sanningen är ju såhär. Hon heter Koko. Koko heter hon. Koko. En tjej, nej. Och det var fin också, jag såg inte. Yes! Han sa vidare att hon pratade skum. Men ubåt, alltså vet att om det är något jag hatar bättre i ubåten, det är så sjukt tråkigt. Rymdskepp. Har jag inte åkt ut? Nej. Eller menar du den där grejen, den myggan? Jaha, just det, jag visste då. Den är ju rätt okej. Däremot den där myggan är kvar. Men jag safear lite. Checkpoint och sånt, så vi inte åker på minuten för mig. Du blir rädd. Det känns ganska ekonomiskt oförsvarbart. Han har nästan många, han har nästan många på sig. Va? Jaha. Han får ha plats. Vi måste visa checkpoint här. Tydligen inte. Men! Hur fan kan du åka uppåt? Jag fattar inte. Så får börja från början typ. Det är en checkpoint. Rävar ska jag funka. Helvete. Lite sajt. Det var helt random. Alla den här faran, det var spännande.
Fan, vi kan inte ta över universum för det finns en räv. Sin svaga storyline. Är det ett vackert checkpoint alltså? Där. Superkort alltså. Är det alltså inte? Värsta vän. Värsta eller bästa? Inget mellan ting här. Ja, självklart. Som det borde göra alltså. Den är riktigt bra. Vilken vad sa du? Vilken film sa du? Den är lite mer så här, lite mer basic känns det. Den är lite sojsen. Oh, den är lite så här... Ja, lite men den är bra. Vilken sa du att det var? Den är riktigt bra. Eller tjejer. Ja, eller tjejer. Nej, jag tyckte faktiskt att det var skit. Ja, men det är det är det Ida spår efter. All merchandise och sen sitter jag och ser filmen. Det är så jävla bossen direkt. Kom igen nu och sen fjärrkontrollen där. Den har liksom allt en Disney-film brukar ha, fast de sjunger inte. Ja, den här filmen Disney är som de inte sjunger i det. Jag tror inte de sjunger, det är väl nej, de har sjungit så här. Det har gått med. Som jag tänkte på den filmen som du skulle ha haft. Hur går det i chatten? Hur går det i chatten? Vad sa du? Men du är ju rätt insatt spel av oss. Eftersom du har jobbat. Eller hur? Vad finns det för spel baserat på filmer som är bra? Inga. GoldenEye. GoldenEye är det enda spel som faktiskt är ett bra spel. Alltså, bra film. Det finns ju ett spel som heter Prison Break. Man har ju säljer dem. Kommer så rätt då? De säljer alltid början. Det är sånt spel som bara, åh, det här kanske är skitbra. Vi kollar inte recensioner på internet eller någonting. Som vill man inte spela med. Och till exempel Prison Break är sånt där. Det har ju inte ens med kolla på storyn i serien att göra. The Game och... Ja, men det är ju rätt skitdåligt. Man är bara den här Michael Scofield. Det springer man inte i fängelse. Man gör inget som storybaserat. Som de gör i samma serien. Du ska inte bryta sig ut. Jag får ju fastna det för jävla. Och jag vill ha filmen. Tekrar ser jag. Vad är det där som har nian på favorit? Yes! Favorit sin nya. Alex Alfa. Kan jag ta? Final Fantasy 9. Jag kan säga att det är bra. Donanering. Donanera. Det låter lite.